fem, men det är för några två som inte vill ha publik då, så är det. Men de ska döpas och de blir också döpta imorgon. Så vattnet får stå kvar i bassängen här. Så är det. Men vi tycker om att fylla på vatten i bassängen och döpa. Det tillhör frälsningen, det tillhör efterföljelsen till Jesus Kristus. Men nu ska vi prisa Herren. Herr och Marita och David leder den sången. Och sen när vi har sjunkit lite här så har vi lite mer information och bön. Och sen ska vi döpa. Amen. Gud välsigne. Min Jesus lever, därför vill jag leva. Min Jesus lever, därför är jag trygg. Jag säkert vet att han mig leder. Mitt liv är värt att leva för. Han älskar mig. Gud sänd sin son. Jesus.
Jesus, du förtjänar Underbart att få prisa Herren. Halleluja. Tack Jesus. Och så underbart med fjolmusik. Jag tycker det är vackert. Det höjer verkligen atmosfären. Så tack David. Underbart. Vi ska ta och be här för mötet här. Och vad som händer i vår värld också. Det är oroligt, jag vet det. Men Gud kan beskydda, Gud kan hjälpa oss. Och jag pratade med Holger innan här, innan, och vi pratade om att Jesus, han vill rädda oss från den här vedermödan som kommer. Och jag tror ju på det, att han kommer att hämta oss hem innan allting bråkar ner. Vi var överens om det, att vi ville ha det så, och sen vet vi ju inte. Men vi vill att vi blir hämtade hem innan det bråkar loss evigt det här. För världen är en ondes våld, alltså. Världen är en ondes våld, och han försöker förstöra hela tiden, Satan. Men Jesus är större. Jesus har makten. Jesus har den makten. Allt är skapat genom honom, genom Jesus Kristus. Han har makt att förändra situationer och makt att bevara och rädda. Så vi ska inte frukta någonting. Alltså fruktan är det bästa vi kan gå och bära på. Vi ska inte bära på fruktan. Vi ska bära på tillit. Och frukta Gud ska vi göra, men inte något annat. Vi ska inte frukta mörker och djävul och synd och krig och mörker. Vi ska frukta Herren, för han kommer föra oss hem till sin himmel. Amen. Vi ska be för bönämne också här. Jag har ett bönämne som jag ska läsa upp här. Ber om hjälp i förbön för mina 5 barn och deras partners frälsning, befrielse och helande. Hälsningar, bedjande mor. Vi ska be för de här barnen och familjerna. Vi vill ju ha med våra nära och kära till himlen. Och det finns i många tankar det här.
hur det går det med barnen, hur går det med den och den. Men vi får komma ihåg dem i bön, för det är Herren som kan kalla och leda. Men det var svenskt beslut att följa Jesus. Det var svenskt beslut att följa Jesus, som Josefina ska följa Jesus här. Det är hennes beslut att följa Jesus. Och sen står man upp till ett nytt liv tillsammans med Jesus. Underbart, vilken trygghet att få vandra med Jesus. Halleluja. Vi ska ta och be för det här, och så ska vi be för det som händer i världen, och vi vet inte. Men Jesus vet, och han har allt under kontroll, även om inte vi har det. Jesus har allt under kontroll. Amen. Jag tackar dig Jesus, jag tackar att du är mitt ibland oss den här stunden. Jesus, jag prisar dig. Tack för att vi får bara lyfta upp det som ligger framför i världen, all oro, all krigshot, som allt skrammel. Jag ber dig i Jesu namn, tack att du kan bevara oss och du kan hämta oss hem innan det här brakar loss allt, Jesus. Jag bara tackar dig Jesus, jag bara prisar dig att du är densamme Jesus. Vi får bara lita på dig Jesus, att du beskyddar, bevarar oss och du hjälper oss och du leder oss där vi går bedjande fram Jesus. Men hjälp oss också att få med oss många fler till den här himmelen Jesus, som vi längtar efter Jesus, så att många blir räddade för himmelriket och blir räddade från den här världens undergång Jesus. Jag ber dig i Jesu namn, tack att du kommer snart Jesus. Jag prisar dig, jag ärar dig Jesus, jag tackar dig Jesus. Vi lägger allt i dina händer Jesus. Jag ber också för den här bedjande moren med de här fem barnen och deras partners Jesus. Tack att du förmår att hela och frälsa och förändra situationen Jesus. Jag tackar dig i Jesu Kristi namn. Tack att du bara låter din ande få vara här idag också Jesus. Och du ska låta din ande bara få falla över den här samlingen Jesus. Jag tackar dig Jesus. Ta hand om dopet här Jesus. Och välsigna den som ska döpas här. Välsigna Josefin Jesus. Tack att du vill bara fortsätta att leda henne på rätt vägar för ditt namns skull i Jesu namn. Tack att du gör detta Jesus. Tack för dopet vi ska ha imorgon också Jesus. Tack att du välsignar även dem som ska döpas Jesus. Jag ber dig att du är med dem Jesus och leder dem på dina vägar Jesus. Tack att det är himmelens vägar vi går på. Vi går mot himmelen Jesus. Vi går mot målet Jesus. Jag tackar dig för du är målet för vår vandring här Jesus. Jag tackar dig Jesus. Jag prisar dig i Jesu namn. Amen. Halleluja. Tack Jesus, halleluja. Ja, nu ska vi ta pålysa möten då. Roligt med pålysa möten. Om Herren dröjer vi får leva, så fortsätter vi bara att ropa till Gud och be. Klockan 10 här, och sen fortsätter vi varje dag och be här. Och sen är det på tisdag så har vi också möte. Klockan 18.30 vid bön och ordet och läser Bibeln. Och sen nästa söndag så är det väckelsemöte, då predikar Ralf Johansson här. En härlig broder, svensk-amerikan, han som går med Herren, som predikar på nästa söndag här. Nu ska vi få med offra också, och nu är det så här, när Holger predikar så brukar vi ta takoffer. Vi ska sätta på tak på kyrkor i Tanzania, och de här taken där kostar ungefär 30 000 de här taken. Så vädjar till dig som finns här och du som finns och lyssnar på YouTube. Var med då och missionera i Tanzania. Så det blir människor frälsta där, och de behöver bygga kyrkor hela tiden. Det bara byggs hela tiden, men de har så lite ekonomi så att vi vill hjälpa dem med taken här. Så Gud välsigne dig att vara med och göra detta som Herren manar dig till. Och nu sjunger vi något under tiden här, och sen går Josefin och jag ut och byter om, och sen kommer vi in här, så har vi dopet här sen. Så Gud välsigne er. Jesus är min och jag är här.
Nu ska vi ha ett härligt dop här. Josefin kommer från Göteborg. Hon har, du har hittat oss på YouTube också, eller? Ja. Genom dina kollegor. Det är ju underbart att vi når ut över här vårt land med evangeliet. Och jag vet, du berättade för mig att du blir frälst på egen hand. Jesus kallar dig nu hemma. Och ingen kom och bar för dig, utan du bara tog emot Jesus själv. Amen. Och det här är så underbart att man beslutar att nu vill jag följa Jesus. Så hittar man Jesus och sen läser man Bibeln och där hittar man Jesus. Jag ska läsa ett ställe i Romarbrevet 6 som jag brukar läsa vid dop. Och det står så här, Romarbrevet 6. Och första versen, det står så här: vad ska vi nu säga? Ska vi fortsätta att synda för att nåden ska bli större? Nej, visst inte. Vi som har dött bort från synden, hur skulle vi kunna fortsätta att leva i den? Eller vet ni inte att vi alla som har blivit döpta till Kristus Jesus har blivit döpta till hans död? Vi är alltså genom dopet till döden begravda med honom för att också vi ska leva det nya livet, liksom Kristus uppväcktes från de döda genom Faderns härlighet. Ty är vi förenade med honom genom en död som hans, ska vi också vara förenade med honom genom en uppståndelse som hans. Vi vet att vår gamla människa har blivit korsfäst med Kristus för att syndens kropp ska berövas i sin makt, så att vi inte längre är slavar under synden. Till den som är död är friad från synd. Har vi nu dött med Kristus, tror vi också att vi ska leva med honom. Och det här är vad vi gör. Vi begravar den gamla människan, begravar den gamla Josefin, och sen står du upp till ett nytt liv tillsammans med Jesus. Det är underbart, och det är beslut som du har tagit. Och det här med att följa Jesus, det är ju något väldigt stort och beslut. Och det står på din tröja, jag har beslutat att följa Jesus. Och det ska vi göra. Vi ska besluta att följa honom, och det har du gjort. Vem är herre i ditt liv nu? Jesus. Amen. Och vi ska göra det här dopet här nu, och vi ska gå ner. Jag ska bara sätta fast micken här borta så det inte ramlar ner.
tackar dig Fader för Josefin. Jag tackar att du har frälst henne Jesus. Du har löst henne från mörkrets makt och försatt henne in i ljuset med dig Jesus. Jag tackar dig. Tack att hon får vandra med dig nu resten av sitt liv Jesus. Tack för det här beslutet hon har tagit att följa dig Jesus. Jag bara tackar dig Jesus att du har tagit hand om henne också. Låt den helige ande komma över henne Jesus. Låt henne få uppleva din kraft i sitt liv Jesus. Den andliga kraften och smörjelsen. Jag bara tackar dig Jesus Kristus. Om en västares befallning och din egen bekännelse om syndens ändring och tro på Gud så döper jag dig till Jesus Kristus i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Säga det, du som finns här kanske i kyrkan och kanske också lyssnar på oss på YouTube, att du, om du inte blivit döpt så anmäl dig till dop. Anmäl dig till dop, det är härligt att få följa Jesus och få besluta att gå med honom resten av sitt liv. Det är en handling, en troshandling man gör, man visar världen att nu vill jag följa Jesus, nu vill jag stå upp tillsammans med Jesus, nu vill jag lämna det gamla livet och vandra med Jesus. Och har du gjort det så har du allting på det torra liksom. Underbart. Så Gud välsigne dig att ta det här beslutet. Hör gärna av dig till oss här och om du vill döpas här eller döp dig någon annanstans, men se till att du blir döpt. Amen. Jag vill tillbe dig min Herre, du är värdig all min sång. Jag vill ge dig pris och ära, söka dig ännu en gång. Du förtjänar allt jag äger, du gav allt du har till mig. Jag vill tillbe dig min Herre. Oh,
Amen. Underbart. Nu har vi gjort något härligt. Nu ska vi få lyssna på en härlig predikan också. Holger, varsågod. Jag ska läsa ifrån Romarbrevet, det 13:e kapitlet, och jag läser de sista verserna där, och det är ifrån vers 11 då. Och det ska ni göra, väl medvetna om tiden, att stunden redan är inne för er att vakna upp ur sömnen. Till frälsningen är oss nu närmare än då vi kom till tro. Natten går mot sitt slut och dagen är nära. Låt oss därför lägga bort mörkrets gärningar och klä oss i ljusets vapenrustning. Låt oss leva värdigt. Det hör dagen till. Inte i utsvävningar och fylleri. Inte i otukt och lösaktighet. Inte i strid och avund. Nej, i kläder Herren Jesus Kristus och har inte en sådan omsorg om kroppen att begären väcks till liv. Helige Ande, vi ber att du ska göra ordet levande för oss. Att det får vara det svärd som ordet ska vara, som får tränga in och åtskilja. Herre, vi ber, helige Ande, verka ibland oss och gör ditt verk. Nu i Jesu namn vi ber. Amen, amen, amen. Ja, det är Paulus här som skriver då till en ganska nybildad församling i Rom. Denna hedniska storstad på den tiden då Paulus verkade. Och han skrev brev till dem och han besökte dem också. Och han fick också bli martyr där i Rom. Men det var lite senare än att han hade skrivit det här brevet. Men Paulus var glad över de här nyfrälsta. Och det är alltid härligt med nyfrälsta. Det finns en kärlek och en hunger och en längtan som vi inte får låta gå förlorade när vi har varit frälsta ett tag, utan att den får leva kvar i våra liv. Och så var han glad över en annan sak, och det är det han skriver här. Att ni är väl medvetna om tiden. Ja, han hade förstått att de hade den här kunskapen att var de befann sig i tiden. Och det är väldigt viktigt. De befann sig i den nya tiden, på denna sidan Golgata, när Jesus hade dött. Och det var bara att komma in i Guds rike. Det var församlingens tidsålder. Det här var bland de första församlingarna som bildade. Och det var en explosionsartad utvecklingsmänniskor i skaror. Blev frälsta, förlösta när man använde namnet Jesus. För det fick man göra, för det hade Jesus överlämnat till de troende och de som förkunnade ordet. Och därför så drev de ut andar, de helade sjuka och de bad för frälsning. Och därför så var det väldigt stort för dem att ha kommit in i början av församlingens tidsålder. Och det var de väl medvetna om. Och nu befinner vi oss verkligen i församlingens avslutningstid. Den absolut sista tiden. Och då är ju frågan om
Det är Paulus, om han skulle skriva ett brev till svensk kristenhet, om han kunde skriva att ni är väl medvetna om var ni befinner er i det profetiska skeendet. Jag tror inte faktiskt att han kunde haft den stora glädjen. För det finns så mycket som tyder på att man inte har det profetiska ljuset som vägledning just när vi på ett alldeles särskilt sätt skulle behöva det. För vi lever ju i en väldigt mörk tid. Det är ju bara slå på medierna. Och då är det ju som det vore en krigsskugga över särskilt Europa. Och det här har ju ryktats om krig ganska länge. Det ska bli rykten om krig. Det är väl sällan som vi under de senaste månaderna har påminns om krigsrisken. Och den verkar bara öka mer och mer dag för dag. Och det har ju trampats upp så att man bör ju inte vara oförberedd om det skulle bli krig. Putin har ju rustat nu arméer och soldater. Nu de sista siffrorna handlar ju om runt 170, 180, 190 000 soldater talas det om. En mobilisering som saknar motstycke sedan andra världskriget. Och som Boris Johnson sa idag, att det kan bli det allvarligaste kriget sedan 1945. Då alltså andra världskriget bröt ut. Och vi har ju hört det här. Och skulle detta krig bryta ut nu eller senare, förr eller senare kommer det. Men jag lyssnade ju på Rysslands experten Gudrun Persson i tv. Hon talade om, för hon känner till Ryssland. Och hon sa de här orden: vi kan inte säga att vi ingenting visste om kriget bryter ut. För så varnade har vi blivit dag efter dag. Och varningarna har bara kommit tätare och tätare och allvarliga och allvarliga. Så bara utifrån den profetiska synpunkten så skulle man ju kunna vara väl medveten om tiden. Och därför behöver vi ju påminnas om det här också. Så som Guds folk. Men om man säger det här, då säger en del vi ska inte skrämmas. Ja, i så fall så är det ju skrämselpropaganda varenda dag. I media, radio, tv så för de ut det här. Ja. Och vi skräms inte, utan det här är verkligen ett tecken på att Jesus kommer snart. Det ska vi veta. Vi lever nu i, inte bara i en historisk tid, utan också i den profetiska tiden. Och då behöver vi det profetiska ordet. Det lyser ju som Petrus skriver i andra Petrusbrevet, det första kapitlet. Så säger han att det lyser som ett ljus på en mörk plats. Ja. Och nu är verkligen jorden en mörk plats. Och då så lyser det profetiska ljuset. Vad underbart att få ha detta som vägledning. Och vi är inte överraskade över det här krigsmullret. Utan vi förstår att det tillhör den sista tidens skeenden. Och det kan vi ingenting göra åt. Det ska vi ha klart för oss. Profetierna kommer att gå i uppfyllelse. Antingen vi tycker om det eller inte. Men Gud har skådat in i framtiden och han har talat om det för sitt folk i sitt ord. Och om vi då inte läser profetierna, ja då sitter vi ju så som alla andra människor som inte läser Bibeln. Och därför så behövs det verkligen nu en profetisk undervisning. Och den här, den hjälper oss att förstå tiden som är nu och vad som kommer. Och jag fick ett brev här ifrån en syster i Herren. Hon skrev så här.
Ingen, bland annat alltså, ingen vill höra det som väntar oss framöver. Hon talar utifrån ett kristet perspektiv då. Ingen pastor har predikat om det här på flera decennier. Ingen, utropstecken, varför? Ja, ingen kanske är att ta i. Men det har ju funnits en del pastorer. Men det har varit verkligen tyst. Och i en del församlingar så handlar det nog faktiskt om en del årtionden. Vad som väntar oss framöver. Alltså det är väl väldigt viktigt att känna till detta. Så att vi inte grips av panik. Ingen. Varför? Varför? Ja, det kan man ju fundera över. Och det stora svaret är nog faktiskt att man inte tror att vi befinner oss i de här profetiska skeendena och att vi lever nära Jesu återkomst. För tror man det, då finns det ju ingen möjlighet att vara tyst om detta, att inte undervisa om det och framlyfta det här så att församlingen är redo, att det finns en beredskap. Det är detta vi behöver ha. En stor, underbar beredskap för vad som kommer att ske. Så att vi inte är överraskade, utan vi vet att det här har Gud förutsett. Och vi accepterar detta. Och det här är signaler på att dagen är snart här. Alltså, Paulus han använder ju detta uttrycket här. Att han skriver ju att natten går mot sitt slut. Den här världen är inte ljuset. Utan han skriver att dagen är nära. Ja, alltså det ljuset som väntar. Han skriver till Guds folk. Det här mörkret, natten är nära. Och detta mörker kommer bara att bli mer och mer kompakt i den här världen. Det är Bibelns klara och tydliga undervisning. Och det kan vi inte köra slalom runt kring de här bibelställena. För det finns på olika ställen. Det ska ni veta att i de sista tiderna blir det svåra tider, skriver Paulus. Ja, så att det har vi skriftens ord på. Och när vi då läser om de olika benämningarna här så har vi ju olika uttryck. Vi har till exempel födslovåndor. Och det handlar ju om dessa smärtor som en kvinna upplever när hon ska föda. Dessa oerhörda smärtor. Och så finns det också ett annat uttryck. Den stora nöden eller vedermödan som det också står i en del bibelöversättningar. Vedermöda och smärtor. Ja, jag bara predikar Guds ord. Men jag predikar också att dagen är nära. Halleluja, snart är det slut på det här lidandet. Och vi ser dessa kraftiga tidstecken. Och jag tror att det är viktigt också att vi förstår de här uttrycken med födslovåndor och vedermöda. Att vi kan skilja på detta. Och det är ju Jesu undervisning som talar om det här. Och jag tror att vi har kommit in i födslovåndorna. För Jesus nämner ju en sak där så som ett tecken på detta. Och det är ju epidemier ska komma. Och nu har vi haft den mest världsomfattande epidemin i hela mänsklighetens historia. De sista 2 åren. Land efter land, över hela världen, i alla världsdelar. Och mer eller mindre så har det berört nästan alla människor. En del direkt och andra indirekt genom olika restriktioner och så vidare. En predikan som stryker under vad Jesus predikade har hållits i 2 år. Och det är meningen att det ska leda till uppvaknande. Ja, har det gjort det? Ja, det är en prövning. Och det är en prövning också för Guds folk. Vi är ju fortfarande kvar här. Men sen kommer ju förlossningen efter verkarna. Halleluja, vi ska förlossas ifrån den här mörka platsen. Ja,
Petrus skriver väl också så här att domen börjar på Guds hus. Jag tänker på det här i det här sammanhanget. Domen, den börjar på Guds hus. Och kanske det är detta som har skett nu. Nu när restriktionerna har släppts och vi skulle kunna återgå till ett naturligt och församlingsliv igen och samlas lika många som vi var före den här pandemin. Men nu konstateras det att nu samlas inte Guds folk lika mycket som man gjorde efter. Jag såg siffror från England och det är också rapporter från olika håll i Sverige. Ja, här kan vi se hur kanske domen har börjat. Det finns en del som aldrig kanske, tyvärr jag säger detta, kommer att återvända till församlingarna. Utan man har börjat syssla med andra. Det var inte så viktigt. Det andra tog över. Och så har det blivit en prövning. En dom är ju en prövning. Det är ju så det kommer att bli när våra liv prövas. Så är det ju genom domen. Och då prövas det verkligen om vi prioriterade det kristna livet och livet tillsammans med Jesus och tillsammans med de troende. Eller att det var som någon hobbyverksamhet att vara kristen och tillhöra en församling. Vilken hobbyförsamling som helst, jag får säga. Nej, det är det verkligen inte. Men här har skett en utgallring. Och det är olyckligt att se det, men det kanske inte är så förvånande egentligen. Om det har varit en ytlig kristendom så har den inte de här djupa rötterna som behövs. Och det här personliga förhållandet, det är ju det som är det allra, allra viktigaste. Att man läser Bibeln och ber det varje dag. Det stryker jag under många gånger. Att det är det som det handlar om. Man kan inte förlita sig på en söndagsgudstjänst. Utan man måste ha en personlig relation. Inte en personlig relation bara till pastorn. Utan till Jesus. Vi är ju inympade i honom. Det är ju det handlar om. Det är bra att ha personlig relation med pastorn och församlingarna. Men finns inte den andra relationen, den andliga relationen till Jesus, så hjälper ingen relation. Ingen församlingsgemenskap. Inget medlemskort kommer att rädda oss till himlen. Om vi inte står och lever i ett levande förhållande till Jesus. Detta måste strykas under och detta måste betonas. Så att man inte bara går och förtröstar på att jag tillhör en församling. Och jag kommer ju att bli räddad. Ja, det är risker med att ha en sådan inställning. Ja, men... det var födslovånderna. Vi ska förlossas. Ja, det står ju att Herren ska uppenbara sig. Och vi som då lever ska ryckas honom till mötes. Det är ett tydligt budskap. Det är förlossningen ifrån jorden. Tack och lov, förlossningen. Och i och med att födslovärkorna pågår nu så väntar vi på förlossningen ifrån den här världen. Vi väntar inte på världens undergång. Det är många som gör det och talar om att det kan bli så oerhört katastrofalt alltså. Med tanke på hur situationen är så får vi bara se. Kommer det snart eller kommer det senare? Ja, må Gud hjälpa oss här i den här situationen att vara beredda på allt. Och... därför så brukar jag säga att vi får vara beredda på både lidande och att Jesus kommer igen. Alltså, då har vi den dubbla beredskapen. Han kan komma nu, lidandet kan komma nu. Jo, vilket som än kommer först, så låt oss vara beredda på detta. Så vi inte blir överraskade. Och det ska vi inte bli. Vi läser det profetiska ordet och vi ser födselvånderna och vi väntar på förlossningen. Men vi ser också att det ska bli svåra tider.
Och då kan vi, måste också acceptera detta. Men det här är ju det goda budskapet, att vi väntar på Jesus. Vi väntar inte i första hand på vedermödan, utan vi väntar på Jesus. Det är ju hela tiden Bibelns budskap. Det står inte vänta på vedermödan, vänta på antikrist. När det står vänta på Jesus, vänta och vaka. Det är vad Jesus förkunnar. Det är honom vi ska vänta på. Oh, måtte det få bli en riktig härlig väntan. Hörrni, och just det här allvaret. Nu samlas man i Ukrainas kyrkor. Man har fasteveckor. Nu förstår man allvaret. Och det borde vi också förstå i det här landet. För det handlar inte bara om Ukraina, utan det här kommer att beröra Europa. Antingen krigsmässigt eller ekonomiskt. Det kommer att slå sönder ekonomin och allt det här. Och flyktingströmmarna ifrån Ukraina som väller in i Europa. Man talar om en ny världsordning om kriget skulle bryta ut. Och den världsordningen, den kan bli den plattformen som antikrist använder sig av och skapar reda efter ett kaos när han träder fram. Så att vi är inte överraskande över det här. Och vi har ju det profetiska ordet som jag säger här. Men vi har också fått utom bibliska profetier. De här behöver vi aldrig pröva. Men vi prövar det utom bibliska profetierna. Och då så vill jag bara lyfta fram kort två väldigt välkända profetier som har lyfts fram så länge. Inte minst då genom Emanuel Minos, som återgav den här mäktiga synen som kvinnan i norska Valdres hade, där hon såg tiden ifrån 60-talet, 1960-talet och framöver till Jesu återkomst. Hon såg det, och vi har kunnat pricka av alltihop det här utom de sista punkterna. Ja, de andra stämde exakt, och då tror vi att då kan vi nog ha tillförsikt också och förlita sig på slutet. Och då är det två saker som handlar om. Hon nämner inte vilket som kom först. Ett stort omfattande krig var det ena. Och det var att Jesus hämtar hem sitt folk. Jesu återkomst. Så där är också den här dubbla beredskapen. Men det verkar som att det här liksom hör ihop, de här två sista uppenbarelserna som hon fick. Sedan så har vi också den Ingvar Harknäs, pastorn, hade flera syner om den yttersta tiden. Och han såg också krig, men han såg också Jesus kom och hämtade bruden. Så att det här kan ligga väldigt, väldigt nära. Vilket kommer först, det vet vi inte. Vi kan inte säga det. Men vi måste alltså vara beredda på bägge sakerna. Och vi väntar på förlossningen. Vi väntar inte på vedermödan. Utan skulle vi vänta på vedermödan och att vi skulle gå igenom hela den vedermödan, då finns ingen av oss som lever efter den tiden. Förmodligen inte, för över halva jordens befolkning kommer att dö. En fjärdedel vid ett tillfälle, en tredjedel vid ett annat. Sedan den som inte accepterar Jesus, antikrist menar jag, han får inte köpa och sälja. Då blir det svältdöden, eller om man inte ger honom tillbedjan så blir det martyrdöden. Så att då finns det i princip ingen brud för Jesus att hämta. Men det är ju detta bibelordet säger, att han ska hämta sin församling hem till himmelen. Och därför så tror vi inte, ja det finns andra som tror olika, men jag tror inte detta. För det skulle strida emot hela bibelordet här på detta sättet. Och framförallt till exempel när vi läser om uppenbarelseboken som beskriver just vedermödans tid från det sjätte
sjätte till det nittonde kapitlet så har Johannes syner den ena efter den andra. Och redan i sjunde kapitlet så såg han den stora skaran ifrån hela världen av alla folk och alla stammar. De var inför tronen, de var inte på jorden. Tack och lov säger jag att Herren har en räddningsplan, en frälsningsplan. Och att vi får prisa Gud medan domarna går över världen. Här är det skillnad mellan Guds dom, domar som börjar på Guds hus. Men här kommer de domarna som går över resten. De går över den ofrälsta världen, det som hånar och förbannar. Som inte kan leva en dag utan ge sina eder till den mörkrets makter. Och som knyter sina nävar och förbannar och förlöjliga. Och detta har bara tilltagit. Bara ta svensk tv. Det ena programmet efter det andra. Ni som har sett, det är ju flera faktiskt program nu. Som bara håller på att smutskasta kristna. Inte alla saliga, glada, härliga, frälsta ungdomar som går i söndagsskolan. Och alla andra här. Utan det är undantagen. Det fixerar man på. Och på det här sättet växte ännu större avsky och aversion emot de kristna. Alltså detta är också antikrist ande. Den föregår antikrist. Antikrist ande, den visar sig genom att den är antikristus. Antikristendom och antikristna. Det är också en signal som är så oerhört tydlig. Men sedan kommer domarna över världen. Och det är beskrivet som jag säger i de här kapitlerna. Och då står det också om Guds vredeskåla. Ja, vi kan inte stryka under det. Skulle Gud tömma sina vredeskålar över den dyrköpta brud som han har köpt med sitt eget blod? Varför skulle han vredgas på oss? Vi är hans älskade, står det. Halleluja. Och den man älskar, den vill man inte vredgas på. Nej, ja det är ju härligt hörni, det är väl fint. Här har vi olika, bara lite tankar kring det här. Och därför så grips vi inte av fruktan, fast det är allvarligt. Utan vi grips av hoppet. För vi har inte den här synliga världen. Jag var på en plats igår och predikade. Och då predikade jag över den här versen i andra Korintherbrevet 2:4 och vers 18. Vi riktar inte blicken mot det synliga utan mot det osynliga. Ty det synliga är förgängligt, men det osynliga är evigt. Halleluja. Tänk att rikta blicken mot det osynliga. Ja, det är ju lättare. Människor överlag, de bara tittar ju på det som syns. Tror inte på det som inte syns. Fast det är lika verkligt, minst lika verkligt som det synliga. Och därför blickar vi mot himlen. Jesus som vi inte ser. Se på Jesus, står det. Se på Jesus. Ja, det kan vi göra fast vi inte ser honom. Det är uppmaningen. Vad fint. Och då blir man salig, då blir man glad, då blir man tacksam. Ja, de sista dagarna och tiden så har jag varje morgon tackat Gud för freden. Ytterligare en dag fred. För det kommer nog på morgonen när det kommer. Varje dag av fred är dyrbar. Som vi kan verka, som vi kan predika. Som vi kan sända ut såna här predikningar. Den tiden kan snart vara slut och därför gäller det att vi håller väckelsepredikningar nu. Ja, käre gode Gud. Men därför så tar vi också vara på Bibelns förmaningar här som jag läste, som Paulus skrev om här i det 13:e kapitlet. Och han sa ju alltså att natten går mot sitt slut. Men just det här väl medvetna om tiden är oerhört viktigt.
Men i och med att vi går emot dagen, så säger han hur vi ska göra. Vi ska lägga bort mörkrets gärningar. Vi ska lägga av med detta. Ja. Och ikläda oss Kristus. Så att det inte bara är en avklädnad utan en iklädnad. Ikläden är det Herren Jesus, står det också. Och låt oss leva värdigt. Här står det också. Och så nämns tre punkter här som Paulus har. Han använder ordet inte tre gånger. Och då så säger han så här. Inte i utsvävningar och fylleri. Ja, det borde ju vara självklart att leva nyktert. Ja, vara nyktra och vakande, står det. På de sista åren så har alkoholen börjat komma in och blivit accepterad. Men det är inte så farligt om du dricker lite. Jag blir nog ingen alkoholist. Jag pratade med en som hade varit helt beroende. Han sa att det är som en rysk roulette. Och där vet ni, man skjuter så här och det är lösa skott och så ett skott. Det är som döda. Att en på tionde, oavsett, så blir man alkoholist, den som börjar dricka. Så var tionde. Man utsätter sig för en risk fast man inte har tänkt. Man tänkte lite vin och lite starkare och så här. Ja, det har lett till många undergång här. Och utsvävningar och fylleri. Utsvävningar hör ihop med fylleriet. Det är alltså tre grupper här. Sedan står det här. Inte i otukt och lösaktighet. Ja, det borde ju också vara självklart. Men nu försöker djävulen att svätta ner bruden. Sista försök. Och det kan han göra genom de media som vi har nu. Där man kan gå ut på nätet och skåda den mest vidriga pornografi som tänkas kan. Ja, det är ju så oerhört, efter man förstår, det handlar ju om våldspornografi och stryppornografi, alltså hur människan kan bli så ond så hon använder och för in det här på det här området. Och det är nog många som tänker, ja, men jag ska titta lite på pornografi, jag kan bara se och kolla hur det ser ut. Det är likadant där, att många blir fast. Det finns de som har blivit fast som man aldrig kunde tro och som aldrig trodde det själv. Utan måste ha pornografi varje dag. Och det kan bli ett sådant begär så att någon hade tre datorer och körde pornografi och fyllde sig. Ett sådant oerhört begär. Djävulens makter tar över. Och binder människor i detta. Så slås sönder alla kanaler som finns där pornografin kan flöda in. För det är ytterst djävulen som ligger bakom det här. För att förvandla Kristi rena brud till en sköka orenhet. Och det är många som har gått in och levt och börjat. Det här också utträngt in i många liv. Och det är precis att jag tror gärna på Gud. Ja, det gör jag gärna. Bara jag får leva sexuellt, alltså lössläppthet och utan att vara gift och så vidare. Det är precis som allt annat. Men den sexuella synden, den är man inte villig att offra. Ja, Gud må förbarma sig. Håller du på med pornografi? Så bryt med detta i denna stunden. Vänd om till Jesus och ikläd dig Herren Jesu Kristi obefläckade vita klädnad. Och lever du i omoral, så bryt med alla sådana kontakter. Jag hade en dröm. De flesta drömmar glömmer man bort. För en tid sedan drömde jag. Men den här lever kvar. Ni vet att drömmar, de kan bli så oerhört starka. Ja.
Så att om man berättar det så går det inte att återge en dröm i dess fulla allvar. Men jag såg en kvinna som under en längre tidsperiod har levt i sexual moral, omoral. Och jag kommer ihåg orden när jag tittade på henne. Och det var inte den minsta hårdhet när jag sa de här orden. Men det var ett sådant allvar och en sådan bedrövelse så att jag kan ju inte återge det i ord. Men jag kände orden i, alltså allvaret och bedrövelsen när jag sa, om du inte omvänder dig får du rakt ner i helvetet. Det är ju inget som man önskar. Och det var smärtsamt. Betala vilket pris som helst, bara du är med i den skaran som snart ska förlossas ifrån den här jorden. Ja, ikläder Herren Jesus Kristus, står det här. Och har inte sådan omsorg om kroppen att begärelser väcks till liv. Nej, man kan väcka det här till liv. Det gör man genom just som jag sa här, pornografin och annat elände. Ja, vi höjer beredskapen. Och det kan jag väl säga, för övrigt så ligger det på Flammos webbsida, flammo.com, en bild där det står höjd beredskap. Och där återger jag då de här synerna som kvinnan i Valdres hade och även Sigvard Harknäs. Så att går du in där så kan du läsa det, jag bara, och då kan du läsa det som har gått i uppfyllelse också, och du kan se vad som återstår. För det var likadant med Ingvar Harknäs uppenbarelse. Den var så mäktig, den var kanske i början på 70-talet, slutet 60-talet också. Han såg pingstkyrkan, var den skulle byggas i Västerås. Han såg exakt hur den skulle se ut och vilket material det skulle vara och var den skulle hamna. Han såg en gata som gick förbi på ena sidan utav pingstkyrkan. Och när pingstkyrkan invigdes, det står också där på hemsidan om det var 74 eller någonting, så var kyrkan precis så som man hade sett i synen. Så att vi kan ju ha respekt för detta med tanke på det. Men det märkliga var att han såg en allé som fanns där på den här, jag tror det var Köpingsvägen den hette. Och han blev ju begeistrad och tänkte, jag åker ner och tittar på allén. Fanns ingen allé när han körde ner det. Och sedan senare samma år när han körde den här vägen så såg han hur staden var där och planterade ut en allé där han hade sett den. Och det var ju små björkar och han undrade om de skulle överleva i torkan, och det här, det var ju på sommaren. Men de repade sig, och innan han skrev boken så skriver han, och han har ett enda foto med i boken. Och det kan man se också på de här länkarna. Så såg han allén, den var så hög nu, och nu så skrev han i boken. Nu är det mycket nära den stunden då Jesus kom igen. Han kunde liksom läsa av det på träden. Ja, käre Jesus. Ja, och jag har ju publicerat det här i Flammor, och jag tänkte jag ska ringa till Ingvar här och fråga om jag får ta med dig i tidningen Flammor. Så jag ringde en lördag förmiddag till telefonnumret som jag hittade. Och då möttes jag inte utav Ingvar, utan en kvinna som var uppskärrad och gråtande. Hon sa, för jag frågade efter Ingvar, nej, vi kan inte prata, pappa har dött i natt. Och jag bara, ja, en enda fråga sa jag, får jag publicera dig framåt? Ja, det får du, så.
Och då upplevde jag att jag kanske fick ta över stafettfinnen för att föra hans budskap vidare in i vår tid nu när det är så nära, precis när han hade fått avsluta sitt jordeliv och få flytta hem. Åh Gud, hörni, vi skulle avundas dem som har gått före, som har, och vi har haft en väldig fredstid, så vi ska inte klaga. Vi har levt under den bästa tiden medan andra människor har fått lida. Vi har haft fred medan andra har haft krig. Men vad har det fört med sig? Tacksamhet, Guds fruktan. Nej, Guds bortvändhet har det fört med sig. Materialism har det fört med sig. Man har blivit så upptagen utav det här som finns på jorden. Man har inte sett på det osynliga, utan på det synliga, och det har lockat och det har bedragit. Ja, må Gud hjälpa oss. Vi har varit i allvarligt läge tidigare. Det var i början på 50-talet då Stalin, och nu har vi en ny Stalin som ska upprätta det forna sovjetiska väldet. Det är hans målsättning att inta det förlorade. Och det säger han själv. Han har ju betraktat det här som skedde när Sovjetunionen upplöstes som den största geopolitiska katastrofen. Och den ska han rätta till. Han vill göra sig ett namn. Och när man läser om Putin, jag har läst en hel del. Han, ja, jag kan ju bara citera Margot Wallström. När hon såg in i Putins ögon så sa hon, jag har aldrig sett så iskalla ögon. Han kan göra vad som helst. Det ska vi göra. Han har gjort det med sitt eget folk. Han plockar bort de kritiska rösterna. De sätts i fängelse eller så faller de döda ner. Om de så befinner sig i Storbritannien eller överallt så plockas de bort. Hans vilja ska ske. Och han kommer inte att lägga fingrarna emellan om han känner sig hotad. För då kan han ta till. Precis i dessa dagar så han övat med kärnvapen robotar. Ja. Och jag kan väl säga det också. Det kan jag väl säga här. Vi vet inte hur det kommer att gå. Vi ska inte sitta för säkra i det här landet. En pastor såg hur dessa robotar flög in över vårt land. Pastorn sa det till styrelsen. Du har fått en psykos, var svaret. Man respekterar inte syner och drömmar som vi ska få i den sista tiden. Varningar, de slås bort med psykoser. Alltså man vill leva i sin bubbla, och det tror jag också är så farligt med Guds folk. Att man vill leva i en bubbla utav falsk trygghet. Men den bubblan, den kan spricka. Och därför kan vi inte ha nog så starka väckelsemöten. Och må Gud väcka oss, må Gud hjälpa oss. Och jag önskar väckas ännu mera. Så jag kan väcka ännu flera. Och hjälp till, ni som sitter här i kyrkan. Och ni som tittar på den här sändningen. Väck upp församlingarna. Tala allvar. Vill inte pastorn predika, uppmuntra honom att predika det här. Annars får du vittna. Du kan sprida flammotidningar, du kan sprida budskap, du kan sprida länkarna som jag har talat om här. Så att människor vaknar upp. Det kan bli till evig räddning och frälsning. Hörrni,
Ja, käre Gud. Så alltså därför kan det vara värt att satsa faktiskt. Och skulle lidandet komma före detta, jag har skrivit upp punkter här, en artikel. För det första får vi inte bli överraskade, jag lägger inte ut texten. Vi får heller inte skakas om i vår tro på Gud och bli nedslagna och förtvivlade. Jag citerar Ordspråksboken 24:10. Tappar du modet i nödens stund, då blir din kraft liten. Inte låta modet falla om det blir lidande och nöd. Nej, utan kraften finns hos honom. Låt inte lidandet få dig att tvivla på Gud och hans kärlek. Den är oförändrad. Den kanske till och med snarare blir starkare i lidande stund. Då får vi uppleva ännu mer av Guds kraft. Men vi har hört så mycket om Guds kärlek och därför tror vi att det inte kan hända oss någonting. Där man bara talar om den ena sidan av myntet så att säga, men inte den andra. Och så ska vi inte klaga över vår lott. Lidandet har funnits allt ifrån den första kristna tiden. Och framförallt får det inte skapa agg mot Gud. Varför har detta drabbat mig? Varför ska jag lida? Och så börjar man bli, idag förhörde jag aldrig det när jag var ung, och att man ska skälla på Gud så som Guds folk. Jag skällde på Gud. Jag vet inte hur man kan våga skälla på Gud. Va? Och nästan uppmuntrar en del och säger, det är inte farligt, Gud tål det. Men frågan är om vi tål det. Om vi skällde på Gud som är skaparen som sände Jesus till vår värld för att vi skulle kunna bli frälsta. Då bör vi vara vaksamma över våra ord. Men vad hjärtat är fullt av, det talar munnen. Så det är också en prövning. Må Gud hjälpa oss i denna sena tid att ha allting klart med honom. Och nu är frälsningens dag. Nu det här ögonblicket. Så det är många kristna som lever i slavigt likgiltighet. Och nu är det dags att ta tag i sitt liv. Och inte låta det här slappheten. Som det heter idag, ja men Gud vet att jag är så brusten. Och så skyller man på detta. Det är ju synden som driver människorna. Sluta att tala om brustenhet. Tala om synd. För du kan bekänna din brustenhet. Men det står om vi bekänner våra synder så är han trofast och rättfärdig och förlåter oss all synd. Precis all synd, förstår ni? Ja, om vi bekänner synder. Inte pratar och pladdrar om brustenhet, jag är så svag. Nej, bekännelsen det är en frigörelse i att göra detta. Tack och lov, om vi behöver göra upp med människor så är det strålande tillfälle att göra det nu. Om vi vandrar i ljuset så som han är i ljuset så har vi gemenskap med varandra, står det. Vi ska inte vandra i mörker med vissa olika personer. Men för att få den fulla gemenskapen ska vi vandra i ljuset. Det var en pastor. Han trodde han skulle dö. Det verkade så efter det kroppsliga tillståndet. Då tog han fram telefonen och började ringa till olika personer. Och jag hörde också från någon annan som förstod att han var vid dödens gräns. Han började kontakta människor. Det finns nuet, finns möjligheten att göra upp. Och framförallt så finns nuet här att göra upp sin sak med Gud. Och han står inte där för att döma och slå ner, utan han står där med en kärleksfull famn. Han har väntat så länge. Och han kommer att ta emot dig. Den som kommer till mig, säger Jesus, honom ska jag sannerligen inte kasta ut. Så du behöver inte tänka, tänk om man inte tar emot mig. Ja, men du får läsa Bibeln, du får höra Jesu ord.
sannoliken ska jag ta emot honom. Det kan inte strykas under bättre. Ja, vad fint. Alltså då är det bara att komma till Jesus. Komma till honom nu här i det här avslutningen av predikan. Och jag säger det. Du som befinner dig i ditt hem, du kan, om du kan böja knä så gör det inför den levande Guden. För en gång ska alla knä böjas, så det är lika bra att träna på det. Och inte någon stolthet och så här, jag kommer till dig Gud, ta hand om mig och så här lite nonchalant. Men den ödmjuke i Herren åstår. Du kan forma en bön med dina egna ord. Jesus, du som har dött för mig, du som har uppstått för mig, jag tror på dig. Jag vill ta emot dig och jag vill att all min synd ska bli förlåten. Jag tror att du kan forma en sådan bön. Annars har vi frälsningsbön på friförsamlingens hemsida. Men jag tror att det bästa är om man kan forma en bön ifrån hjärtat. Så att det inte blir någon ritual. Och det är en fara att en del de ber frälsningsbönen och jaha, nu har jag bett frälsningsbönen och det är garanti på frälsningen. Och så går man vidare, fullständigt oberörd. Inte överlåten. Då hjälper inte en frälsningsbön. Om du tror att du bara kan läsa upp den och sen är allting klart. Jag har sett så många som har kommit och blivit frälsta. De har blivit döpta och sen ser man dem inte mer. Jaha, nu tror man att allting är klart. Det här är bara början, vandringen med Jesus. Det är den som vandrar vidare på den smala vägen som leder till härligheten. En smal väg. Den är smal, står det. Men den är välsignad. Den är välsignad och den leder till himmelen. Ja, amen, amen. Så låt den vara smal. Och den är smal därför att du inte, porten är också smal. För att du inte kan dra in några synder där. Genom porten. Men det är lika bra att avkläda sig allt. Står det ju här och ikläda sig Kristus. Nu tror jag att många vill bli frälsta. Sprid predikan. Dela med den. Vittna om Jesus. Och vi får vara med och bärga en sista skörd. Kanske. Vi har ingen garanti för några mer samlingar. Utan nu verkar vi och nu ber vi och nu söker vi Herren. Låt oss knäppa våra händer. Och söka Jesus, välsignat, prisa honom, tacka honom för frälsning. Och du som nu tar steget, Gud välsigna dig. Du har inte behövt kanske vandra så lång tid på den smala vägen. Därför att du befinner dig i slutskeendena. Men du kom i elfte timmen som Jesus också talar om. Och det är stor nåd att få göra det. Herre Jesus, jag tackar dig. Jag tackar dig kära älskade Jesus att du fortfarande kallar. Du kallar så länge du kan göra det innan du tar hem det som tillhör dig. Jesus, och vi vill ju tillhöra dig i Jesu Kristi namn. Jag ber dig Jesus. Och om inte våra namn finns i livets bok, Herre, så ber vi att du för in våra namn där. Så vid uppräknandet våra namn får ljuda in i evigheten i den himmelska världen. Och vi får träda fram inför tronen och prisa lammet Jesus som har köpt oss fria. Och vi tackar dig för att du hjälpte oss under den här jordevandringen så att vi kunde må målet. Tack Jesus för att vi tror att vi är så oerhört nära målsnöret nu. Så hjälp oss och styrk oss att hålla ut, även om sista sträckan blir den besvärligaste. Men Herre, vi vill välkomna dig och säga som Johannes gjorde när han hade sett det fruktansvärda gå över jorden. Då avslutar han synen i uppenbarelseboken. Amen. Kom Herre Jesus. Och det är den bönen som vi får bedja. Och jag tror att har vi inte längtat och bett att Jesus ska komma, så kan det bli så
att den bönen blir den mest angelägna för oss om det skulle bli svårigheter. Men låt oss bedja den innan i så fall. Amen, tack och lov. Det är en biblisk bön. Det är den sista bönen, tror jag, i hela Bibeln. Amen, kommer Jesus. Ska vi säga det allihop? Det är ju lätt att säga de orden. Amen, kom Herre Jesus. Oh, oh. Tänk om vi hade lyft nu. Då hade det blivit besvarat direkt. Tack och lov. Ja. Ja, tack ska du ha, Holger. Det var ju en härlig predikan ändå, Holger. Amen. Underbart. Så är det att jag tror att väntar du Jesus, så då är du redo. Längtar du efter att Jesus ska komma, då är du redo. Men känner du inte det, att jag känner oro, då måste vi be alltså. Då måste man be att man är redo när Jesus kommer. Och finns du här i kyrkan som vill ha förbön, så finns vi här att be för dig. För att det gäller att känna det, att jag när anskrighet och ljud, då lyfts jag. Och känner du att ja, men jag sitter nog fast någonstans, måste vi be. Halleluja, då ber vi. Amen. Så nu sjunger Marita någonting, och härlig fjolspel också. Så har vi lyft eftermöte här, och du som vill ha hjälp i bön på något sätt, eller du vill ha förbön för någon sjukdom, så kom fram och sätt dig här eller ställ dig här, så ska vi ropa till Herren. För Jesus, han är här. Jesus, han är här. Allting är möjligt, för Jesus är här. Amen. Vi tror, och vi tror att det här bryter igenom i Jesu namn. Amen. Nu sjunger vi någonting här, så välkommen fram du som vill ha förbön, så prisar vi Herren tillsammans här. Och du som finns på YouTube, du är kvar där, så ge det till känna. Vi har mailadresser, vi har adresser du kan maila in, och vi har telefonnummer, så hör av dig till oss, och vi vill stå med dig och be för dig. För Jesus, han vill bara frälsa. Han känner att du har inte allt klart med Herren, så vill vi gärna hjälpa dig i Jesu namn. Vi vill hylla dig.